Tjena prinsen! Gissa vad vi är för program? Jag måste nog backa. Hej! Ja, men inte just nu när vi intervjuar knallkork. Hej du! Årets järnkanin 2010-11. Det här kommer vara fint för prins. Kommer smaka lite käften. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 495 matcher i SHL och är mest av allt ihågkommen som en av de bästa målskyttarna ligan någonsin skådat. Alla dessa matcher spelade jag för Djurgården. Så jag har inte en aning om hur det ser ut hos andra klubbar. Därför ska jag ge mig ut på en resa. Från Malmö i söder till Luleå i norr för att ta reda på det. Jag ska bli guidad i omklädningsrum, utmana stjärnorna på deras specialiteter och träffa gamla lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Då har resan kommit till Göteborg och Frölunda. Skandinavien är hemmais, men det är i Frölundaborg som laget har sin dagliga verksamhet. Här ska jag låta fystränaren Perra ta koll på mig, snacka känslor med Rönnberg och få se SHLs coolaste minirink. Yes, kom man in här. Bussen stannade. Det var väldigt sällan man spelade på i Frölundaborg. Jag har bara spelat här. Jag tror att det är två SM-finalserier jag har spelat här. Så det är en liten film om Djurgården här, vill du vara med? Så var alltid tjuriga vaktmästare här när man kom in till Frölundaborg. Klassiskt bortarum. Inte vidare fancy. Man fick väl fyra krokar bak, kan tänka mig. Vi hade en grym semifinalserie här mot när proffsen var hemma. Jag tror det var 0-4. Många som skadade sig, det var match 3 eller 4. Vi hade skadat axeln, både jag och Kristoffersson, Marcus Kristoffersson. Riktigt tuffing, hård som... Han skulle in och rätta till axeln, han skulle ta någon spruta, för i slutspelet tar man kanske sprutor istället för att... Eller för att kunna spela bara. Jag skulle ha sprutan efter, det var en liten kö utanför, några som hade... Vi hade ungefär samma skada. Macka gick in först, och han sa aldrig ett ljud. Men då hörde utanför dörren, så hörde man bara... Aah! Och då valde jag att spela utan spruta. Den där kön var inte en kotte som ville in till den där kön. Alla var kärnfriska direkt. Den serien förlorade vi. Nu kan det vara så att jag inte kommer ihåg, men jag får mig att det var ståplats med då. Vi har inte ståplats här förut för 7-8 år sedan. Jo, det var 10 år sedan. Då var det ståplats på bägge långsidorna, så då kunde vi ta in över 10 000 här. Ja, då var det ju ståplats, som sagt. Ståplats. Hela, det var liksom världens tryck här inne. Kommer möta Jan Axel Alavara. Alfredsson avgjorde där borta, tror jag, om jag kommer ihåg. Fick en puck rakt in i mitten. Writer som han är. Jag tror till och med att det var min uppgift att hålla honom i boxplay. Tycker själv att Theodor skulle haft den pucken. Det är alltid lätt att skylla på målisen. Det här var ju grymt att spela för någon sånt jäkla drag. Sen spelade de egentligen i Skandinavien såklart, som alla vet. Och där är det också häftigt att spela. Det tråkiga med det här är att man kanske ville ha varit i Skandinavien och sett alla tröjorna som hänger och alla SM-guldflaggor och det är lite mer Frölunda-aktigt. Men nu är det Melodifestivalen där. Och det går tydligen före Fimpens resa, vilket är väldigt konstigt. 18 år, Samuel Fagemo är den som ska försöka då. Här kommer hem applåderna, vinnan redan och kommer långa dagen igen! Titta här i backchecking, släpper han vidare och då är det istället 1-0 för Frölunda. Och Lesch! Kocken är på väg in men räddas och returen räddas av Mattsson som gör strålande parader. Patrik Westerholm som går runt och lägger den i mål. Patrik Westerholms andra mål i matchen. I läge, här kommer Fagemo. Fagemo i mål! Hallå. Tjena. Tjena. Välkommen. Tackar. Det här är Max Friberg. Han har 6 fler NHL-matcher med under bältet och kom till Frölunda inför förra säsongen.
Har du lånat på tofflor eller? Nej, tjutan. Eller måste jag ha tofflor? Här är ett häng eller? Lounge-häng här kan man väl kalla det. Det är snyggt att ni lagt upp den här som att det ser ut som att ni sitter här och snackar hockey. När ni egentligen... Det kommer mer frukostbordet här. Kan du också slänga upp några bågar eller powerplay-varianter eller någonting. Så att, Han har med sig en privat whiteboard-penna då, som man kan dra upp när man blir sugen. Nej, men man går gärna in till tränaren och säger att jag kan få låna en whiteboard. Så att det är pluspoäng för det också. Så. Varför sitter Stålberg precis? Han sitter bra där. Han brukar få hänga med på liksom PK och PP genomgångar och så ställer vi upp han fint mot. Ja, han får hänga med lite mot TV:n så. Men det är ingen som tar hemma ibland. Om man är så tråkigt hemma man tar med sig här är biffhörna. Biffhörna ja. Jag känner som man bara växer när man går in i den här hörnan. Det här är jävla inbjudande att bara stå här och bara hålla på. Ja, alltså olika smaker och olika blanda lite. Och Roger sitter där. Ja, nu ser jag allting där inifrån. Ja. Varför är det böcker? Ja, vi också. Det kan låna en bok här om du känner att du har glömt iPaden eller vill vara lite... Fan vad proffsigt. Det var verkligen proffsigt. Det var första. Man skulle ju lätt gått så här till en lång bortamatch. Dunka två, sen aldrig läst dem. Om det är stor text tycker jag att läsa. Ja. Som på gummitaschen. Rimligt och fint. Böter för januari har kommit upp. Det... Tusen spänn. 81 och 59. Här var ett riktigt bra jävla fysiorum alltså. Ja. Trist, det är någons kota som har ramlat här. Är det här som är så jäkla starkt? Mm. Jag kör det sällan, men det är mot... Jag satt alltid och tugga på min handske när jag har det någon gick igenom så satt man så här. Ja. Om någon undrade. Så det var till slut så tröttande då. Det var Douglas Murray på så drog in sig en Linnex på hela tummen. Man tänker att man är ute och kör och sen bara... Och så bara brände hela läpparna och bara svullen upp. Alltså, fan. Det var ett bra prank. Så vill man inte mot Douglas Murray heller. Man vill inte såhär, vad fan håller du på med? Han är fan 7 meter lång och så här bred. Det är inte så man bara, vad kul skämt. Weight measurement is completed. 92,1. Det var tufft. Mäter fett och... tror att det inte funkar. Muskelmassa och allt möjligt sånt där. Mycket vatten. Då ja, men då var det säkert 92 kilo muskler. Ska göras helt naken egentligen för att få... Exakta resultat. Det här väger ju 3 kilo. Ja. Dubbla poler! Ja. Varmpol där. Kalle. Våran askors där också. Kristoffer Näslund. Han fryser väldigt mycket. Så han går in med datorn och kollar klipp och sånt där. I full påklädd och alltihopa. Så. Klubborna. Här är bra längd. Det är prinsen. Ja, det är prinsen. Roger blir sugen på långa backar. Ja, precis. Det där är ett tufft möte. Ja. Hamnar du där inne så... Nej, då är det godnatt alltså. Ja, el. Fan, det tar aldrig slut. Det är bara gånga på gånga på gånga. Nej, fy fan vad coolt. Roger, han ställer upp en stege här mot plexiglaset och så står han och gormar och dummer. Det här är NHL slängd i väggen. Man får mycket steg på stegräkter här. Ja, exakt. Därför är det jävla tränat. Och då har du inte träffat Edlund ens. Gymmet där sitter legenderna på väggarna. Sjöström, han satt hit den själv. Ja, kan han. Nu är han en boss, alltså nu. Han bestämmer vad som sitter uppe. Visst. Ja. Va, det ska inte passa med en Sjöström-tröja här upp. Det här däcket har man försökt välta några gånger. Ja, det är inte Pärlas vinterdäck som man får vara här. Det här rör sig knappt. Det där var... Det här är väl... Jävlar fan, spräcka brallorna. Jag skulle inte vilja byta de här däcken. Okay. Fan, kulturdepartementet som är här. Nu är det riktiga... det är Uppdrag granskning, så jag kolla dig. De här produkterna du har där borta. Just det. Det är lite... Jag läste baksidan. Ja. Farligt. Fina grejer. Står på kyrilliska bokstäver. Allting. Och så bara ett så här streck, men sån och sen är det gravid och sen streck. Ja. Vi syns ju sen på utmaningen så jag låter Pärla värma upp mig lite för biffa till mig lite inför utmaningen. Jag hoppas du, han har ju sina kända kapilläröppnare så det, det ska bli skönt. Kan bli uppvärmning och lite till för dig. Tummat och tajta brallor då. Får byta om. Ja men du, tack som fan. Ja, tack. Vi syns sen. Ja, det är bra. Det här är Pärra Edlund. Han spelade totalt 489 matcher för Frölunda fram till 2001. Då tog han direkt över som fystränare och är nu inne på sin 18:e säsong. Är du 67? Ja, jag är 77. Mm.
Fast du ser 10 år yngre i kroppen. Ja. Nej, det tror jag inte. Men jag ser inte ut som en militant vegan i alla fall som släpper ut minkar på helgen. Så att... Men är du starkare än grabbarna någonting eller? Det tror jag. Nu kommer grabbarna in. Nu kommer grabbarna in. Ja, du hade lite överraskning till mig. Fick höra grabbarna. Ja, tänkte vi göra årets järnkamin. Vad var det? 2010-2011? Ja. Det är några år sedan. Det är några år sedan, men det sitter i ut. Du har säkert någon statuett eller hemma. Men jag sitter komma, på sovrummet. Ja. Ja, vi kollar här. Jag har ju en polare. Ja, fan, vi är ett program om långa backar här. Ja. Fan, vilken déjà vu-känsla. Ja. Det är fystränat så här knäpp som du trodde. Ja, nästan. Lite värre faktiskt än vad jag hade hört. Vi tar och sätter oss på den här. Det är det här, jag måste ha den här nära. Nej, det beror inte av, det beror inte av. Det tror jag inte. Nej, Det var ju årets järnkamin, sa du. Inte årets sockervadd. Nu är det här som sagt lånade shorts. Det gör ju sitt ja, också. Ja, det gör det. Jag har inte mina vanliga shorts. Det du kommer göra sen då. Ja. Det är att i en sån här 45 sekunder så är det 4 stycken sprinter. Ja. En är 12 sekunder, en är 8 sekunder, så är det 2-6 sekunder, så är det vila emellan. Så att det som kommer hända är att jag kommer dra i den här spaken här dit och du bara trampar allt vad du kan och sen där och sen kommer det ny och så kommer det ny. Så. Okej. Okay. Grabbarna står och garvar där. Det känns som att de vet att det här kommer bli ganska jobbigt. Ja. Det... Ja, alltså det är ju bara 45 sekunder och det är 3-4 små sprinter. Bara 45? Warm up, easy ride for 2 minutes. Det var inte så jobbigt det här. Nej. Skönt. Det är bara härligt. Nu är det 10 sekunder kvar tills du ska gasa på. Okej. Okay. Då är det bara max. Ja, det är bara max. 2-1 och gasa. Ja! Har ni? 3! Kom igen! Håll i! Håll i! Ja, vila igen. Åh, härligt. Ja! 3! Två kvar. Ja! Hej nu! Årets järnkamin 2010-11. Ja! Håll i! Det är korta byten i år. Vad blir det? Ja, det här... Oh. 25 sekunder eller någonting. Ändå kan det vara så jävla jobbigt. Det ser larvigt ut, men det är sjukt jobbigt. Alltså. Men det är som att gå till tandläkaren. Man får ett bokmärke. Nu fick man ju gå till Perra så får man den här kokosbaren. Åh, mörk choklad. Tänk om det här hade varit ljus choklad. Bounty. Ja, det var roligt att testa på. Det var en av grejerna jag är glad att jag slutade, att jag slipper den där Wingate. Det är inte bara fun and games att käka såna här goda grejer, utan det är lite jobb också att vara hockeyspelare. Den där vågen ut, jag vägrar att tro att den där 92 kilo är bullshit. Den var paj. Ja då. Low? Lows? Måste vara låg batteri, för jag såg den här ute också. Här har vi en till. Fan vad vågar de ha här ute på... ...81,4 kilo. Alltså då tappade jag... 81,6. Jag tappade då alltså cirka... Ja, 10 kilo och 4... 10,4 kilo. 30 sekunder kyckling. Jag har svårt att tänka, svårt att se att det stämmer. Annars är det, har jag kommit på något nytt. 80, det måste vara något fel på den här. 80,9 väger nu. Fan, det här är livsfarligt. Det kommer ju försvinna för fan. Testa en gång till. 77
8,8. Vad fan som händer här? Vi håller på att försvinna framför kameran. Sista. 77,1. Vad händer? Stinga mer vågar. Jaha. Han har gått ner 15 pannor idag då. Nu på väg till Slottsskogsrinken får man knalla lite i kyla, men det här är ingenting. Jag har varit i Luleå i minus 85. När vi spelade junior, jag hade ju min gode vän Niklas Wikegård som juniortränare också. Jag tror att det var J20. Var vi här någon gång, jag hade förlorat någon match. Jag hade fått en silvermedalj, vi gick och kollade på dem i... Tog han min medalj och slängde upp i den skogen. Att det är ingenting, en silvermedalj är ingenting att ha hemma. Den kanske ligger där. Ligger en silvermedalj uppe i skogen där. Väldigt fancy rink. Han var ju skönt i den hallen. De sa att det skulle vara kallt. Det här var ju asskönt. De har inte varit i Torvalla 2 ute i Haninge. Där kan det snacka kyla. Spottar man här så blir det is innan den lunda marken. Fan, målisarna gör aldrig någonting när de är ute. Ni bakar runt och håller på att se att det är målisträning. Ni åker ju bara omkring här, grabbarna. Hur gick det på cykeln då? Jag bor dåligt fortfarande. Ja. Fan, det är bara en målis. Ja, kör själv. Det var du som satsar. Du har varit inne och kollat lite på anläggningen här. Det är bland det sjukaste man har sett. Vi är otroligt bortskämda. Vi har de bästa förutsättningarna, Sveriges bästa anläggning. Vi har ju mest publik alla kategorier idrott i Sverige. Det är väldigt många som stödjer oss och följer oss och det är angenämt. För vi har ju så mycket duktiga människor i vår organisation. Roger antar att ni är rätt nöjda med honom. Han har varit kvar i 6 år. Eller? Ja, och vi skriver bara långa avtal med honom. Filosofin i Frölunda är att vi vill ha trygga människor. Ja, men du, grymt snack. Ja, tack själv. Skitkul att snacka. Ja, använd det ni vill ha. Tjena, prinsen. Gissa vad vi är för program. Programmet måste backa. Yes, utmaningen. Vi ska träffa Max Friberg igen och Patrik Karlsson. Det är en klassisk hockeyövning. Slut pucken för varandra i cirkeln. Den som är kvar sist vinner. Först till 3 segrar vinner. Jag har fått en ny klubba av produktionen. Jag har inte kapat den 1 millimeter. Så att den är liksom full längd bara för det här så att jag ska kunna nå långt. Det enda som saknas är lite tejpning. Då börjar man så här så gör man bara så här sen. Där. Nej! Det var inte alls som jag hade tänkt på, men jag tror att det här det räcker för mig. Det är alltid bra att ha ett par curlingkängor i trunken. Om någon diskussion ska göras upp i en curlingomgång. Det finns ingen som dödar en konversation så mycket som en vinst i curling. Kolla så ingen har prankat med Linnex. Det ska vi lägga på Prince innan. När jag lämnar mitt kort så ska jag lägga lite Linnex på Prince handskar. Ja, nu kör vi. Men först ett snack med Roger Rönnberg. Roger har tidigare varit förbundskapten för juniorkronorna och är nu inne på sin 6:e säsong i Frölunda. Där har han vunnit 1 SM-guld och 3 CHL-guld. Hej! Tysta skott! Ja, men inte just nu när vi inte gör knallkork. Vad fan, nu har vi tagit den där roliga Bert-grejen. Nu fick vi chocka han. Tja, Fimpen. Fan, vad kul. Man losar lite hockeykultur. Den här, du får inte låna den här micken. Nej. Åker du och Bert på husvagnssemester ihop? Absolut. Det är bra.
Det var svinkul. Nej, det var skittråkigt. Det föll inte i god jord. Jag gillar ju, jag tycker om, nu ska vi snacka lite om det, Bertil, inte den grejen. Men bara sån här, som tränare blir du så sur. Man visar lite känsla, jag tycker det är lite häftigt. Och, du är en sån känslomänniska. Ja, jag har ju mina känslor på ytan, tyvärr. För jag skulle gärna vilja stå som Roger Melin, som är min stora idol. Som jag vet brinner lika mycket som alla andra, men har en förmåga att bibehålla lugnet oavsett hur hett det är. Så visst, det kan vara en av mina fördelar och styrkor, att jag alltid bryr mig, alltid är på och vill vinna. Men jag skulle vilja vara bättre på att kontrollera. Jag tycker du gör det bra den här, just den här intervjun. Du tycker att båda ni så här kontrollerade ändå. Så här, Ja, det kanske lite... där, men det är framförallt med domarna jag har. Jag har lite problem med domare och lapplisar, brukar jag säga. Vad tror du om den här utmaningen då? Jag borde väl kunna lura grabbarna där. De där gubbarna är ganska trubbiga, så jag tror att... om du bara skrämmer dem på ena sidan kommer de dra pucken till andra, så snor du pucken där då. Det här är Patrik Karlsson och Max Friberg. Max, ja, han känner ni vid det här laget. Och Patrik är en egen fostrad göteborgare som har 486 SHL-matcher på CV:t. Bara 9 färre än mig. Grabbar, skydda puck i cirkeln. Eller skydda puck, slå ut pucken på varandra. Först till 3 vinster. Tror du det är det som är grejen, va? Hitta en radarpartner där. Ja, jag vet, det gäller att... Så vi kan teama upp lite. Ja. Jag har ju 2 i rött och 1 i svart, så... Om jag är röda snören. Jag kommer hålla mig lite borta, försöka. Det är ingen special. Ja. Lägga pucken här och bara stå. Den var ute före. Nej! Nej! Fan, det där är feg taktik att lägga pucken, alltså. Smyger som en jävla kobra. Det var långa klubbar. Ja, det här långa klubbar är bra att sticka med. Matchboll. All right. Aj, jävla. Bra för det. Jag känner att cykelpass är... sitter i. Kapillär öppnar det, eller? Ja. Här har vi den. Tack ska du ha. Ja, bra. Tack. Klar vinnare. Känns det bra? Jag låg och fiskade på den sista där. Jag körde mer defensivt. Jag bröt taktik hela tiden. Jag trodde jag skulle ha bättre chans med den här långa klubban. Ja, det var långt ett par gånger. Bra pokechecks några gånger. Ja, verkligen. Ja. Jag skulle kanske ha en tripp in på dig där också. Det är djungens regler i cirkeln. Ja, det här då är det ju fängelse regler. Oj, förlåt. Fan, jobbigt det var. Jag kom sist, så jag får väl... Har du bara plocka puckarna här, va? Ja, jag plockar puckarna. Ja. Ja, tack för att du ställde upp, grabbar. Svinkul. Ja, kul. Perfa. Det här kommer vara fint för prins. Kommer smaka lite i käften. Han uppskattar sånt där pranks.
Man kanske var en knallkork som drog upp Bert Grey med Roger. Men har man Mats bakom sig klarar man nog det mesta. Jag är säker på att Perra kommer fortsätta köra hårt med Max, Prinsen och grabbarna. Och mina resultat lär inte bli svårslagna. 15 kilo lättare tackar jag för mig. Det har varit en fröjd att besöka alla klubbar. Men nu är det dags att åka hem.